Tjena lupa, så är det ändå om morgon. Tjena! Ja, nu är jag på väg till GameX, fortfarande i min lilla hemort Hofors, men ja, är ni taggade nu? Comic-Con/GameX-video, så vi hörs när vi är där. Tjena YouTube, Kronan här på Saitos kanal. Saitos håller på att checka in med kompan. Nej. Jo, det gör du visst det. Taggad kompan? Nej. Är du taggad? Jag har en seg. Han lovade klockan 3. Klockan är typ 6. Vilken tid kom du? Jag vet inte. Klockan är typ 7. Jag kom typ kanske för en halvtimme sedan. Han kom för en halvtimme sedan. Säger han. Tjup sen. Han har med ett rum. Vi fick på våning 9. Vad har vi för rummen? Nej. Jag hoppas fan med vi har olika sängar. Vill du inte dela säng? Det gjorde vi på guldtuben. Och han är jäveln, måste ha arslet i vädret, han kan inte ha täcke på sig. Så han ligger med arslet mosat mot den, och man bara, hej, gulligflött. Så snarkar han så jävligt som man får gå i trappen upp och ner så man blir trött. På trymmen kommer jag dricka 5. Ja, jag är sur! Ah. Nej, det är fel våning. Det är våning 9, det var 19. Vi kom för högt upp. Nej, kom det. Sikta mot stjärnorna. Man fick inte högst upp för det. Ja, vad var då 1909? Ska vi små grabbarna ut i hissen? Ja, riktigt bra. Vilket håll ska ha varit? Nej, soft. Nej, det är här. Soft. Va? Nej, varför ska jag här? Därför du är bäst. Ja, tack. Vilket håll är det då? Det ska inte funka. Jo, för fan också. Hallå! Nej, det är en säng. Ja, ni får ju tända också. Oh, ni får ju stoppa in. Man måste göra sån här ja, crib-grej. Ja, då måste vi ska ju visa cribben liksom. Oj, oj, oj. Tur, jag tänker inte ju. Men då vill ni inte dela? Vet du vad som är den här gången? Öronproppar. Så här ser fällrummet ut. Då ska man knulla kväll. Nej, men jag mysa. Nej, men jag sova. Toaletten. Skulle väl inmigna den? Inmigna den? Du kan ju ta med kameran in i inmigna den. Får vi sätta på bajsen? Det finns ju inte klippen som sitter bajsen på den här inmigna. Ska vi lika finnas på den här också? Ja. Det är Saitos YouTube-kanal. Tänkte jag bajsa. Okej. Okay. Jag kommer kom nu. Så nu ska vi till Splay. Så jag vet inte vad jag ska göra. Inget planerat dock. Så vi får se. Sjukt mycket folk dock. Okej, okay, så här har vi Splay-monten. Miljarderkälla max ballongen. Typ. Sjukt. We'll be right back.
För du borde ju kunna se lite över väggarna. Det där är inte en smickrande bild. Nej. Men du, jag får inte. Man kan ju göra den här. Den här pungbilden. Ja! Det ska vi kolla på igår. Ja. Det är nya mordet nu från USA. Ja. GameX videon slut för gången. Tyvärr så blev det inte mycket filmning för att jag vet inte varför. Det var bara så att det inte var mycket filmning. Jag glömde bort att filma. Så ja, det var asroligt på GameX. Det var askul att ta kort, autografer, alla som vågade komma fram och säga hej och bara snacka lite. Alla fick stickers, nästan alla. Jag glömde bort att ge stickers, men sånt hände liksom. Så när jag kommer till DreamHack, frågar om stickers så får en stickers sen liksom. Så vill jag tacka Splay för att de liksom fixade in mig och hade kul som fan på alla dagar där liksom. Det var tyvärr så på lördagen, jag gick in ungefär vid den här, men jag gick i alla fall därifrån ungefär vid 1. Så gick jag vila och sov typ till 5. Så jag var säkert jättemånga som missade mig. Jag blev hemskt mycket ursäkt, men jag var extremt jäkla trött alltså. Men i alla fall, om ni gillar den här videon, glöm inte att likea och kommentera det kommentarsfältet om ni tyckte om videon. Tyvärr så blir det helt kort, jag ber hemskt mycket ursäkt, men ibland blir det så liksom. DreamHack är nästa, glöm inte bort det. DreamHack kommer att bli nästa event. Så be there, så hörs vi där, så hörs vi när vi ses i nästa video, så hejdå! Hej och välkommen till Du har ligga med extra med Figgen. Idag ska jag vlogga lite om mitt hår. Skaffa ny frisyr. Otroligt trevligt. Sen tänkte jag att dra med tjejerna ner på stan. Och så ska vi ta en latte. Tack så mycket. Hej hej.